snabbis här. Ja. Har vi tedpersonen där? Mm, han är lite snurrig. Vad har du gjort idag? Du kan berätta vad du gjorde i morse. Jag har ligget till min säng själv hela natten. Och så har jag borstat lite själv. Och så har jag klätt mig själv. Och så har jag klätt på mig ut och klätt mig själv. Vad gjorde du innan dess? Ja, vad behöver man göra när man har ätit? Bajsar själv. Bajsar själv? Mm. Jaha. Och så torkar jag mig själv. Hej då. Vad heter du? Ted. Ja, säg på det. Oj, det är stora märke det här. Och så har jag ett juvär också. Tagjuvär. Ett? Tagjuvär. Tagjuvär? Mm. Vad är ditt telefonnummer? Mm, kan du ditt telefonnummer? Ja. Ja, så. 60547. Imponerande. Kommer fram till stöd.
kan inte mer. Det var jättebra. Listen baby, ain't no mountain high, ain't no valley low, ain't no river wide enough baby. If you need me, call me, no matter where you are, no matter how far. Don't worry baby, just call my name, I'll be there in a hurry. You don't have to worry, cause baby there. Oj då.
Heter du? Heter du? Och du? Vad heter du min lilla napp? Ni har kommit till Svarte, sydkustens pärla, en by med något över 800 människor. Oh.
Och vid lilla glas har du kommit till jag. Jag menar kolla på mig, jag har ingen stil. Men du borde sett att jag var full av liv. Och vad är det vi? Jag kommer vara mig själv. Vad är det jag glömt det om du säger det? Det är ingen anledning att ändra mig för dig. Hey, hey, du borde sett att jag var full av liv. Ja, vad stark igen. Oj då. Vill du att jag ska vara din svans? Då har jag inte någon chans. För jag är inte den som ställer mig på knä. Nej, jag förstår att jag får se dig som du är. Du kommer fatta när jag vänder mig ett kliv. Att jag var den som var full. Ted, han har köpt en radio. Hej Ted! Jag vet inte riktigt vad han ska ställa. Funkar det? Ja. Inga små läs. Va? Det är inga små läs du tar. Sen så är det som jag kan titta. Jag njuter. Ja. Bränns. Fast tiden har jagat oss in i en vrå. Himlen så oskyldigt blå. Det verkar dramatiskt. Va? Vad sa du? Det verkar dramatiskt. Det är gins. Vad tog du med åt hjälp för dig nu, Louise? Tycker Ted? Ja. Vad tycker du om julkalendern? Ja. Ja, bra. Ingenting annat. Det är den bästa hittills. Bästa hittills? Vad säger Ted? Bra.